Är det några av akvarierna på jobbet? Här har vi lite olika cyklidyngel. Stora, eller blivande stora tilapior, eldbukar och Gymnophagus Batovi Blue. Bonnans Istrus och massa små pansarmalar. Så en snygg tetra från Uruguay tycker jag. Pyrolina från Uruguay. Blandad mix. Och en massa växter som växer på bra. Nästa akvarium. En stor, kanske inte riktigt syns här, en Crenicicla vitata. En gäddcyklid. Jag har svårt att få en bra vinkel på dig. Men den kan vara 25 kanske, 27. Ganska stor. Här har vi en piraya. Enligt Philip ska det vara en maculatus. När vi fångar den var den som en enkrona och nu är den väl, ja, kan den vara 16-17 kanske. En rolig firre. Här är också yngel. Yngel av Gymnophagus gymnogenis och från Gymnophagus rhabdotus. Ganska många. Och en del växter. Här är en vild mix med firra. Lite blåcyklider och fläckiga zebror. Och en singelfisk. Ja, nu är ljuset dåligt, men den är jäkligt snygg. Gymnophagus norte. Tyvärr bara en. Färgerna syns inte på den här. En del roliga malar också. Från resan. Pimelodella. Gracilis kan det vara. Eller australis, men det verkar som att det är gracilis. Här har vi också en riktig mix. Allt i väntan på att de ska ut i korridorakvarierna. Det är lite större gäddcyklider. Och Cyclasoma dimerus. Och en brasiliensis hona. Och så lite dumma guldfiskar som också får vara här. Med mycket fisk så slåss de inte lika mycket heller. Det är det här akvariet jag har växtfiltret i. Att vattnet silas genom en bädd av läckarkulor och rötterna på de här grejerna. Akvariet intill. Lite trångt här. Diverse Mubinas som också ska ut i korridoren. Nu börjar de bli lite trångbodda. Och en stor, medelstor sugplopp förstås. Här är jag. Syns lite dåligt kanske. Man kan zooma in. Två stycken skednosmalar. Som är lite svårt att få äta. De verkar bara äta dagmasken så länge. Och så ett litet terrarium här med fyra stycken spanska ribben salamandrar. Härliga varelser som gärna käkar mask. Slutligen då två till gäddor som jag skilt åt med en glasskiva. Till vänster en Crenicicla scotti och till höger en Crenicicla punctata. De ska också få träffa på varandra när det blir ett större akvarium. Tillsammans med de andra gäddorna. Men tills vidare får de bo här själva.